I år firar jag 21 år som chef och 20 år som ledare. Jag hade tur och fick tidigt en utbildning för att lära känna mig själv och hur jag påverkar min omgivning. Och framförallt så fick jag med mig det som blev grunden i mitt ledarskap. Det jag pratar om är att se, höra och bekräfta. Och varje individs behov av det för att må bra och ha modet att utvecklas. Förståelsen för det här, det är min viktigaste lärdom som ledare. Och trots att 20 år har passerat så är se, höra och bekräfta varje individ mer relevant än någonsin. Det här låter ju så barnsligt enkelt, men det är någonting som du behöver öva ständigt för att inte glömma bort. Och särskilt när stressen växer och du har mycket på ditt bord. Det är också viktigt att komma ihåg att olika människor har olika mycket bekräftelsebehov. Och det gäller att vara lyhörd. Men jag lovar dig, det är väl prioriterad tid. Så varför är det så viktigt ledarskapsverktyg? Ja, men vänd på det. Att inte se, höra eller bekräfta dina medarbetare, det gör att de känner sig ignorerade och det urholkar en person. Och i förlängningen så skapar det osäkra individer och en kultur utan driv och handlingskraft. Och här kommer mina 3 tips till dig som vill bli bättre på att se, höra och bekräfta din omgivning. 1. Närvara i samtalet. Att verkligen lyssna, det bygger relation och tillit. Är du inte närvarande så upplevs det och personen kommer känna sig oviktig. 2. Se till att du har tid för alla dina medarbetare. Annars så riskerar du att skapa en grupp i gruppen. 3. Se personen och inte rollen så förstår du mycket mer varför saker och ting beskrivs eller tas upp som det gör. Är du helt ny i din ledarroll, undrar var du ska börja. Så börja med dig själv, att förstå ditt egna ledarskap och hur du påverkar andra människor. Och att öva på att se, höra och bekräfta dina medarbetare. Mitt namn är Ann-Louise och jag har varit chef och ledare i drygt 20 år. Och jag brinner för ledarskap. Vad är ett bra ledarskap egentligen? Ja, det kommer jag att prata om i den här serien. Häng med mig! Thank you.